Förenkla uttrycken i början med a, så har vi 6a. Då blir det 6a upphöjt till 2, så tar det med 6a. Sen vi har 3a här också. Där vi adderar med 9a, därför är det positiv. Och sen så tar det här med 6a upphöjt till 2. Och 6a upphöjt till 2 blir 0. Därför de är exakt lika med motsatta tecken. Och sen vi har 3a. Kan tänka på 6 minus 6 där. B. Då har vi 10z upphöjt till 2. Sen den här, hela den här negativ 4z multiplicerar vi in. Så vi har negativ 8z upphöjt till 2. Subtraher med 4z. Sen förenklar vi 10z upphöjt till 2, så tar jag med 8z upphöjt till 2, är ju 2z upphöjt till 2, så tar jag med 4z.